Hej! Nu har jag och Matti varit i terräng. Eller nej, terräng och terräng. Vi har ridit här fram och tillbaka. I skritt, trav och galopp. Och vi gjorde känkelvikningar i skritten, traven och galoppen. Och så har vi gjort också lite sluta. Ja. Vi gjorde lite sluta i galopp. Som från ena sidan då. Till andra så tog vi som känkelvikning sådär då. Så det är zigzag. Och Matti var jätteduktig. Nu är han jättesvettig och det är jag också. Så invigde jag skyddsvästen. Så nu mamma borde vara stolt. Ja, Matti har varit jätteduktig. Lite styr var han till vänster. Men vänster har alltid varit hans styrvare var. Men det var bättre här emellan. Men jag menar, vad kan jag förvänta mig? Jag har ju inte ridit så jättemycket nu. På det sättet. Ja, Matti är bäst i hela världen. Jo, det är du. Vad säger du nu? Lite vad svettig henne. Oj, kanske inte syns så bra. Jag tror det är för mörkt. Ja, jag tänker inte visa hur svettig jag. Men jag tänkte det kan vara roligt med lite variation. Med hur jag publicerar inlägg. Så det är vad jag och Matti har gjort idag. Och det gick kanonbra. Och han var jättemjuk och fin i galoppen. Och den var verkligen rullande. Så där gjorde vi också tempoväxlingar. Så det tar sig. Så. Men det är vad vi har gjort idag. So long!